Jag heter Julia. Jag jobbar som chefsutvecklare och tillförordnad HR-chef. Jag har jobbat inom området HR i 8 år och valde det för att jag ville jobba med både människor och organisation. Jag är extremt stolt över att jag blivit nominerad. Det har verkligen gett mig en stark känsla för mitt jobb och att jag blivit väldigt stolt över det jag gör och att få komma upp till den här listan är riktigt häftigt. Till de som vill lyckas inom ett specifikt område och är unga kvinnor så skulle jag vilja ge dem tipset att våga stå ut och våga vara sig själva och våga ta plats.